har blivit mörkt, Martin. Det gör det ju tidigt så här års. Absolut. Vi är utanför Svenstavik. Jajamän. Sydöstra delen av Storsjön är vi hos dig här. Och det tycker jag, det här är en standardskoning på en skotare. Berätta vad du har för någonting här. Ja, jag har TXL-band med 25 mm breddning både på in- och utsidan. Kurvig platta. Kurvig platta, jajamän. Ja, och den 25 mm breddningen gör ju att bandplattan är ju totalt, eller bandet är ju bortåt 900 brett, så att du går ju från ett 700 däck till ett 900 däck kan exakt, man säga här. Exakt, så skyddar det ju länken bra. Hur tycker du bandet fungerar på maskin? Jag tycker det funkar jättebra, det bär upp bra, plus att man behöver inte ha det jättespänt, utan det är stabilt i länken så att det klättrar inte på hjulet, det passar bra på däcken. Mm. Det tycker jag är en fördel. Nej, ju, i och med att det är en böjd platta så behöver det ju inte vara lika spänt. Nej. En böjd platta är ju mer förlåtande. Hur länge ska du köra med det här? Det är ju november nu. Ja, det beror på hur mycket, så länge det inte blir för mycket snöhackning, så en månad eller till i alla fall, det tror jag säkert. Ja, så länge det inte är vitt i kärle så då har man ju nytta av bärigheten. Absolut. Och det ser man ju här, det är grönt även där du har kört fram med många lass. Ja. Jag så kommer från ett stenigt Småland. Jag blir ju lite avundsjuk när jag ser broddarna här. Jajamän. Det är ju, du har ju kört, är ju, om jag förstått rätt, många timmar. Det är totalt. Ja, mellan 4-5 tusen timmar på de här ungefär. Ja, och bara broddat dem en gång, så det är ju snällt här. Ja, det är bra. Det är inte svårt. Då har du bandet varit på två maskiner då? Jajamän, det här är andra maskin. Ja, det är imponerande hur länge de här broddarna håller här. Ja, just. Här på traktorn så är det på Tella 95. Jajamän. De är nya, ser jag. Eller? Ja, den här traktorn har gått 1500 timmar, så har vi varit på hela tiden. Vad tycker du om det här bandet? Och vi tycker det är ett bra allroundband. Bra. Även där upp skapet också, tycker jag. Mm. Vi tycker det är ett stabilt band. Ja, även här, fast inte plattorna är extra breddade, så blir ju länksystemet gör ju att ett 700 däck blir liksom som ett 800 däck. Ja. Visserligen lite längre ner här, men så det blir ju automatiskt en ökad bärighet. Absolut. Det är bra, tycker det är bra med mycket vikt i banden, så blir stabiliteten bra. Ja. Ja, då är ju lång kran så att det kan vara nytta av. Vikten på rätt ställe. Och om jag förstått rätt så är det ett systerband som hamnar på den bakre boggin när det blir för mycket snö. Ja. Exakt, och kör vi med två sådana. Ja, Martin, tack för att vi fick störa här i mörkret. Tack själv.